Dag 3 i Salt och lukta. Och jag har hittat en kompis som heter Lena. Hej! Hon är också fotograf. Bröllopsfotograf. Hon har varit här och fotat ett bröllop. Precis, det var jättehärligt. Fantastiskt. Hit ska jag komma tillbaka. Vad kul, du bara finner dig i det här liksom. Ja, jo, men jag gör det verkligen. Är vi live nu? Nej, vi är inte live, men det kommer ju bli en videovlogg av det här, tänkte jag. Ja, men vad roligt. Så det är ju helt hej alla Jonas följare. Hej! Så nu ska vi iväg på en liten vandring, tänkte vi. Varmt. Känner shit. Du hur varmt det är? Herregud, solen värmer. Gud, vilken fantastisk dag. Nu ska vi... jag köpte varsin scarf. Ja, precis. Nu matchar vi. Snygga vi. Nu ska vi ut på fjällvandring. Och så har vi har köpt med oss kexchoklad och varsin Norrlandsguld. Så då har vi något att se fram emot. På fjället, vet du. Åh, mysigt. Det är livskvalitet. Ja. Det ska bli kul. Lena tror att vi har börjat gått fel väg nu. Två vimsiga fotografer. Det är ganska tungt att gå här. Det här var en avkopplande dag. Ja, gud vad härligt. Se om vi tar oss upp. Uppåt. Har du visat utsikten? Det är helt bananas. Kolla där bakom. Så har vi åker nedståndet. Ja, men det här blir rätt väg ändå. Men gör det till rätt väg. Vi får en norrlandsjul när vi når toppen. Exakt. Fjället en bit, så nu har vi tänkt att hitta lite lä här där vi ska fika. Lite lä. Gud vad fint det här var. Ja. Nu är vi tillbaks på Salta Lukta fjällstation och nu sitter vi vid elden. Vi ska äta lite lunchpaket. Hur känns det, Lena? Det känns bra. Vi fick verkligen slita där i blåsten, så att vi förtjänar våra bruna papperspåsar. Ja. Den har ni jobbat hårt för. Jag älskar den där lunchpåsen, det känns så gammeldags. Den är väldigt bra, det är en äppeljuice. Ja. Man får också lite mättare att smaska på med russin, det är väldigt mycket näring i detta. Ja. Och, det är jag som har packat det, det är oboj. Ja, chokladpulver. Ja. Fruktsoppa. Alltså, det ser inte så tydligt ut. Nej, men alltså, mamma får... Man ska vara krass. Man får plocka själv burkar. Man får göra sin egen lunchlåda. Det är så här, DIY, DIY och en macka. Nu är det fast här. Jajamän, det här blir skitmysigt. Ja, så fruktkänsla. Ja. Kolla våra fina så här skarp som vi köpte förut. Storstolka. Vi borde liksom skapa ett gäng här. Precis, det borde vi vara. Salt och lukta gänget. Ja. Yeah. Gud vad gangster du ser ut. Det känns som en gammal westernfilm. Gangster, och jag har aldrig någonsin känt mig gangster i hela mitt liv. Så att det här... Men nu gör du det. Nu ska Lena åka. Ska vi ta en selfie bara? Okej. Nej, vi måste. Jag har verkligen fått en vän för livet här, känner jag. Vi ska ut på fotoresa tillsammans. Vi ska åka till Island, till Skottland, till Färöarna, till Nya Zeeland. Men chill, han bara sitter. Hej! Hej kompis! Hej! Ja då. Hej kompis! Hej! Alltså det här var det världens vackraste hund. Hej då mina kycklingar! Hej då!
helgen här. Åh, vad roligt vi har haft. Vad kul att liksom få lära känna någon som man verkligen känner att man kommer att kontakt med sen också. Jag blir kvar här några dagar till. Så mitt äventyr fortsätter här. Vi får se vad de här dagarna bjuder på. Jag har 2 nätter till här i Salt och Lukta och sen ska jag vidare till Stora Sjöfallet. Nu är jag faktiskt på väg till fjällstationen för att äta middag där. Fjällstationen hade sett mitt inlägg på bloggen. Jag hade lagt upp lite bilder härifrån, min första kväll här. Och de tyckte det var så fina bilder så de bjuder mig på en 3-rätters middag här. Och jag blev så himla glad. Verkligen jättekul och det ska bli riktigt härligt att få lite rejäl mat ikväll. Så det ser jag fram emot. Så nu ska jag gå dit. Vilka fantastiska dagar det är här. Gud, vilken god middag det var. Det satt riktigt gott. Ja. Det känns ju lite som att befinna sig på världens lyckligaste ställe. Alltså, mitt ute i vildmarken. Och sen ändå liksom... ja, men har det så bra och kan äta riktigt god mat och pasta och sova i en säng. Och... ja, jag gillar det verkligen. Och det var... ja. Det var supergod mat. Vi fick öring till huvudet. Mums. Nu håller jag på att filma lite. Ännu en kväll här. Det är min 3:e kväll som jag sitter här nere vid isen och tittar på solnedgången. Och det är så häftigt. Och jag är helt själv här. Alltså jag är helt själv. Det är så tyst och det är så stilla och det är så magiskt. Och så ser man hur molnen rör sig. Åh. Nu ska jag fortsätta med det här. Hejdå!